Ingelen. Jaha. Kramfors. Är det ni? Tra. In. Ör. Det är en rebus. Snälla. Nu ska publiken här hjälpa till att forma en fullständig mening av de här orden. Eller nej, jag ger upp. Då är ungdomarna på plats. Då ska vi se. Ska jag ta och presentera dem som ska vara med? Är de, står de redo? Hej! Du ska leda kören om en stund. Men först så tror jag ska ta upp alla på scenen. Det kan stämma, va? Då, mina damer och herrar, ska jag presentera dem som har åkt tåg hela vägen hit för att vara med på invigningsceremonin av Örnsköldsviks resecentrum. Och vi har Hans Majestät Konungen Carl den 16 Gustav, gott folk! Inte ännu. Nej. Han bara skojar. Jag fick ingen. Han fastnade på vägen. Det är mycket att titta på där inne, vill jag lova. Jag kan få prata vidare då. Det är en ära. Det känns skönt för familjen att vara att jag är här nu. Äntligen något projekt som ser ut att gå i lås. Vi har haft mycket med kommunikationer. Kom jag på vägen upp här, så tänkte jag på att min släkt har varit haft mycket med kommunikation i trakten att göra och bristen på det. Min farfars mor, hon kom gående över isen från Vasa någon gång 1893-1894. Hon skulle ha varit väldigt glad om hon hade funnit en Botniabana att ta sig runt med. Nu kör vi! Rosa, är ni redo? Av med hattarna! Mina damer och herrar, de som ska inviga här idag är på plats. Först har vi Hans Majestät Konungen Carl den 16 Gustav. Och så har vi en trogen besökare på Allsången, ser jag här. Vice statsminister Maud Olofsson är här också. Och Botniabanan AB:s verkställande direktör Lennart Westberg är också. Och så har ni en bekant, kommunstyrelsens ordförande Elvi Söderström.